Hej, vad kul att du vill titta på min video. Idag ska jag visa hur jag helrenoverar den här snurrfåtöljen. Det betyder alltså att jag byter både stoppningen och klädseln. Det är en svensk designad möbel av Björn Hultén år 1962 och den kallas Vasaroto. Men nu tycker jag att vi kör igång. Häng med! Vill så kan man märka upp på alla delar vad som är uppåt och vad det är för del på fåtöljen. Gjuteväven har gått sönder här, så att den kommer jag också vilja byta ut. Så den ska jag ta bort, och även den här resåsadeljorden behöver bytas, den är helt slut. Och jag brukar alltid märka upp först vart sadeljorden har suttit förut. Så jag gör markeringar så. När stommen är helt ren från material så passar det väldigt bra att sätta på sadeljord. För nu är det lättare att komma åt överallt, du har ingen stoppning som är i vägen eller sådär. Så nu är det också väldigt enkelt att se vart de här ska sitta, eftersom jag har markerat ut vart de gamla var. Men sen så vill jag ha en extra här. Så att det blir två på den ledden och tre på den ledden. Det gör att det blir lite mer stabil sits. Att det inte blir en grop någonstans, som det skulle kunna bli nu, eftersom det bara är en på den ledden. Den här fåtöljen så var det då en resårsadeljord, och det är för att den ska få en lite mjukare känsla. Och när jag sätter fast sadeljord, i det här fallet då resårsadeljord, så använder jag en klammerpistol med 12 mm stift. Och jag använder en tång som även kallas lädertång, och då resårsadeljord. Den här heter elastrång, och den har markeringar var tionde centimeter för att man ska kunna kolla hur mycket man sträcker, så att man sträcker jämnt. Och två generella saker man kan tänka på när man ska sätta sadeljord, det är ju dels att man
sätter sadeljorden jämnt över sittytan. Och sen att man försöker spänna ungefär lika hårt. Och det kan ju vara lite lurigt att veta, ja men hur spänner jag lika jämnt överallt? Då får man helt enkelt känna lite så här. Känns det som att de är ungefär lika? Sen finns det ju tillfällen när man kanske inte ska spänna lika jämnt. Som till exempel med den här. Då, som det man gjorde innan då, så var det en sadeljord här bak. Och det tror jag var två anledningar till det. Dels att den främsta tyngden hamnar här bak. Och sen att man inte ville att den här formen skulle försvinna, den här skålade formen. Då skulle jag nu då, som har lagt till den här extra sadeljorden här fram, skulle jag spänna den väldigt hårt där, då skulle den här skålade formen försvinna mer. Nu spände jag den lite lösare än de här andra, just för att jag inte ville att formen skulle försvinna, men ändå ha lite mera stöd än vad det var innan. Ska jag sätta fast stoppningen i ryggen och jag har fäst den i här fram på båda sidor för att se ungefär hur mycket material som går åt. Och då ska jag kapa av det överflödiga här så att det blir lättare att hantera. Stoppningen på plats och jag har även limmat fast en vadd på stoppningen. Dels för att det ska bli en lite mjukare känsla och sen så vill man inte att tyget hakar liksom fast i skummet. Och sen blir det dessutom mer slitage på både skum och på tyg ifall man inte har någon vadd eller så emellan. Jag har även sytt den delen som ska vara på resårerna. Och då har jag sytt ihop laminat och sen har jag domestik på baksidan och sen även sådana små flärpar med resårsadeljord och den här ska då skjutas fast i kanten på stolen. Och varför man fäster den med de här små snuttarna här, det är ju för att man vill ju att den här ska vara elastisk när man sätter sig i den. Då vill man att hela den här delen ska följa med i rörelsen. Så då måste man skjuta fast den så. Så den ska fästas på de här ställena.
Och sen ska den även fästas i framkanten här. Då skjuter jag fast den här. Här har jag en färdig sits. Jag mallade efter den gamla sitsen så gott det gick för att få fram den här formen. Och sen för att inte ha en sån rak framkant som det skulle bli, eller rak kant på sitsen, så har jag limmat ihop kanten så. Och jag tänkte jag skulle visa på den här spillbiten hur jag limmar ihop för att få en sån rundad form. Nu har jag limmat ytan som ska limmas med ett lim som är avsett just för skumplast. Så det beror lite på vad man har för lim, men just det här limmet ska man låta torka lite grann innan man limmar ihop ytorna. Så nu har jag luftat den här en stund. Och då, det kan vara lite kladdigt där, så därför brukar jag på med handskar så här. Då limmar man ihop ytorna så här. Spikat fast tyget som ska vara på framkanten. Det spikar man förvänt, alltså att man spikar det på baksidan och sen vänder man över så att man inte ser några stift. Och då har jag spikat först tyget, sen en fiberfil och sen en papperremsa här, och den har man för att det ska bli en snygg och rak kant när man vänder på tyget. Och sen skulle jag egentligen ha valt en centimeter tjock skum och limma på här som det var tidigare, men nu hade inte jag någon sån hemma. Det går egentligen lika bra att ta en vadd. Jag tog en lite tjockare blandvadd. Det blir samma mjuka effekt av den också, så det funkar också. Så nu ska jag spika fast den och sen vänder jag på alltihop och spika fast under.